Många har kallat det ni gör för världens första feministiska revolution. Så många människor i hela världen stöttar er kamp och kommer göra det tills ni har lyckats vinna tillbaka er frihet. Vi står bakom er, flickor och kvinnor, som står på universiteten, flickskolorna, gränderna och kräver er rätt till frihet. Till att välja era egna ledare. Hela världen ser ert mod, er kämpaglöd. Vi går sida vid sida med er, trots att regimen fängslar, arresterar, mördar oppositionella. Trots att de försöker tysta er, stänga ner internet, så hör vi era ord, era krav. Vi ser er. Er kamp är vår kamp. Kvinnors rättigheter är mänskliga rättigheter. I Iran, liksom i Sverige och i hela världen. Zan, Zendegi, Azadi.